Ja, hej på er kära vänner. Här ligger fem av mina absoluta bästa vänner. Höstvänner. Palsternacka, rotselleri, kålrabbi, kålrot och morot. Det kunde varit några till. Absolut. Det här är något som jag tycker är väldigt användbart. Det är billigt. Jag använder det mycket i min höstmatlagning. Till exempel en potatispuré med lite rotselleri. Inte för lite grädde och smör som jag brukar säga. Och lite västerbottenost. Bakad kålrabbi med lite lättbrydd smör. Morötter till alla stekar och allting sånt. Det är ju stektid, det är ju grytor. Och palsternacka. Och det här. Fläsklägg och rotmos är inte att leka med, det vet ni.